att vi romantar hos någon. Vi färra att täcka tvär halvfinaler till måndagen. För då halvfinalen så vi två spelare som vi långt går här och så och i svämmarslaget att någon idé. Det var här Karlsøy och Peter Thomsen. Och i hinare så jag vet Eisnet Varman som har vi på att för det Remi Gordike och Jan McIntosh. Så har det att Christian är färdig att spika Selnon. Første med i håndballet, ur Team Sandøy. Hele Karlsøy! Så här har vi det här att dra sen ner. Som sagt så är Mosler manager honom Peter Thomsen. Månne Militärborg är ganska nog till att här är hevespalt sig i ena finalen. Vi ska nu röna spela sig. Nästa om Jan Peter färsin sista möjlighet där kommer i ena finalen. Ja, så har vi att det finns Christian i mina allier. Jo. Sånt är det bara. Vad säger du Christian om hända det sten? Ja. Vad säger du om hända det sten? Ja, här så Peter Thomsen är större för det. Ja. Men Ja, på hur ner han står ja. ja. Men Svalt väl det. han har tappat en Han tappade en final och ja. en semifinal i tvåmålsläge. Så är Jag vet inte vad det säga. Han är ju i ena final och Rönne släpper en trätt nu. Här är Åbo, han har vunnit sina semifinal i tvåmålsläge. Ja. Vi såg han spela väl då. Nu får det så jag hur helt stöja då. Men här spelar samma spel som spalt i tvåmålsläge och kanske sitter bättre där. Så är han vi. så fair pet här är gängas. Ja. Kan spela bäst nu. Tar spelar bäst av nu ja. Ja, boy lägger ut i tripplan. Ja, viktigt. Peter garanti för tripplar nästan till Öjnas för det Jag tror spalt öliga väl det. Nu har vi kört. Jag säger det också tunga det. Det väntar jag på en röna final och tofta final mot Peter Remi. Ja, det ska vi.
Lyskera vid ja ta kom vid. Ja, det sitter där väntar inte. Jag skulle säga där att ta sak hos utfallde sig vi kuppen där. Så tar sig ut att så det är men så man inte att Peter levde upp sidan i bollen och ända nummer 2 så i bollen. ja, men de har sagt så kom inte kuppen alltså hur kuppen utfallde sig går mot kvarjon alltså. Ja. Så det har lyckats det här som med Peter. Peter är också svårare vi till finalen. Här har först ska ta Boa och så igen Ona Arne Chamberlain. Ja, Peter har vunnit goda men av vännen. Här kommer inte ta på. Han har vunnit Bergkor, han har vunnit Boa och han har vunnit Ona Årsting. Rätt 4-1. Ja. Det som var ganska. Det satt det till Boa och Peter. Det var inte alls större mun. Ja, jag sa han inte men men Peter var 108 på så fär 100 fors och för 8 efter så ger att det vindes nästan. Jag vet nog på att jag kan det till att få indust. Ja. Jag bara spelar hamnar väl. Jag var ju raskare då så Peter vann 4-1 mot Roma. Ja, men det är att här Jonas och Oni han lever åt där och kommer live och får längt och ja. Är det Charlotte det samma? Men det är Peter Krött åt. Ja, det är. Men här är Justice. Men som här är Justice och är länge över det, inte länge över det. Det första sätt jag och möda mycket sätt hon. Nej, Peter att läsa att han att läsa spela final det. Ta ser man han. Ta du vill läsa. Vi har inte chans in i finalen. Ja. Jag tycker det är någon här till här till. Så är han vunnit först mot Hans Wang. Det var inte raskande ganska. Så var det Johan Hansen som är raska i baskaspelen. Ja, han spelade väl. Ja, han spelade väl i baskaspelen, men här vann han. Och så har han vunnit mot Jan Erik. Jag minns Charlie och Snäck för han vann mot honom. Nu ständer han här, så får det så checka det. Här Jan Erik tänder ut så sätter 4-3 Ja, passar. Det var den sista det som var liv av fjärdefinalen. Nettopp. Det var en öde det spelades. Det var nämligen en tattedist. Så ska vi ha en dubbelkjol Peter, vad inte man räknar med väl som Janne. Nej, men han släpper alla statuer. Jag tycker inte på att det är lucka. Ja, det har också lucka där så sen tar han. Det har också lucka med det. Det var Peter släpper att det må gå för det så jag långt nu var släpper igen. Peter var ju där lösningen han säger att ja. Ska under till så hela kommersiellt så sker. Yes, han sätter han första boll. Det var inte grivas då. Vi kan hellre handa stolen så vill han ringa sig efter att han bäj skorar och luckar. Ja, nettopp. Ta ska ner till att stäcka en man ger bäj dig. Nu blir det fittlas här väntar oss du fast. Ja, tänker. Och vad snö mitt det där alltså till säkert var fra fuck dansa ju och det säger faktiskt. Ja, det var ju just presskontesten är god. Och hattan där kom nu. Ja, det är bara då på det så läppar det bättre tas. Jo, det är en gång. Men den är ju så lika väl till det här så vänta så det är fantastiskt omstövt efter det. Det är det. Omständarna spelar igår, omständarna hittar igår så nu manglar bara att här som spelar räka. Så har vi en Nederländerna, ja. Men det är så 17 halvfinalen får man lätt. Det har varit jag bräckades. Det har varit jag som är bräckades. Här blir snackar för kvar fall en 200 försvar här åt nu. Ja, det är helt. Nej, vi manglar för första om försvara sen i det. Ja, manglar vi. Jag har till på han nu i halvfinalen. Ja, jag vet. Det är nu det första att 17 får en cheat in Lukas cykel på att det är. Här är ju så det bara mer men ja. Tar oss. Janne plejer att dricka och skjuta man mer. Det så vi tar sån öppen. Ta en distans för forward i agent set flyer för dräck och alla går väl drick. Janne röstar stay nu säck på finalen och så när så att han är väl det ganska här smittar det alla in människor som vi har vet nu det här var det provat att ha här är förresten enaste jag var ju inte på den ivra här var sitter nummer 6 då Arne Kappis. Ja, här är vi dricker joggen alla meter han har spalt vi alla kappingarna och finns ju sen på sjura alla kappingar så ja. Det sista ivra så när nu blir det när vanligt spel. Han är dricker joggen allt har. Jag också bort här att man är ganska vanta och är lakreteras alltså sen man. Det här är just från morgonen men är det så att han är om då just det tillbaka spelen gör det till att alla här som vi man tar kommer längt mötte så är vi kom så långt. För jag kommer här på så ska det vara spalt väl alla dag. Ja, du tror på så vad det på sen. Det är ju
Här ska helst ha 100 nu minimum. Här må han 100. Helst fortsätter. Lite hopp om att få det sett här. Vem tripplar? Ja, han färdig. Ja. Jag vet inte att det är spänning och det är stolt. Ja, här kan nu. Nu är knappt spänning grej. Ja. 100 och en för sig swim ska lucka Ja, locka. Peter och Kaste och ja nu Vad ska Peter för ny rätt. 4-4 är trippel 1. Nej, jag trippel 1. Jag vet inte akkurat det. För 4-4 första för trippel 1 på spel point nu under det är. Nu fjör det efter en för ja. Jag vet inte han för nuch då kanske. Nuch ett lag det är nuch. För nuch Ja, det var ju gott. Nu för en chans. Det var en jävla chans. 111 är det kräver bara inte chase där så det talar nu. Jag vet inte. inte. Nu rattar där. Nu rattar där grafiskt som checkar rätt det. Så ser han tjej och de tjuvar. Så checkar för nu. Jag så checkar för oss. 15-16. Oj, jag var så tjej men. Peter är så undalt här som nu 20 efter. Det är Bergkrus ja. Ja. Nu 20. Men där klarar han inte 20 till minst. Ja. 13 8 ja. Då får han och så är han hemma. Ja, vi är igång när vi. Chevron här där målagan. För här är bara inte ett dubbel 3. Det är 16 eller så ja, så det dubbel 16 grafiken ska ju. Graf 16 här. Jag ska se 16. Här kommer han, ja. Så får han dubbel 8. Ja. Nej, Jag väntar på steg för lucka. Där är Charlie Närsson. Ja, jag väntar här för lucka. Ja, han är Peter då på 4 så får det så ja. Det ger Peter Fleur chans. Nej, man. Här ska jag fixa det. Det där var det skulle gå. Här var han. Här var han. Nu får han träna. Här tar han inte skårar så må han lucka att han får chansen. Ja man. Det var något. Det faktiskt Fleur chans för Peter. Det faktiskt. Så jag vet själv. Kan man snacka om att här spärrar sig till dubbelfinalen? Nej, det är inte. Jag tycker här vill vinna det snär. Det är inte. Det är också vid ur rätt. Ja. Jag kan nog lägga att det är här. Här är så fast där på. Så han för fast vissa att ska här. Det gör det. Då väl att konkurrera i fast just menar sen ja. Ja, det är så först. Jag förstår det att här sitter roparen ju ganska tvärs mot. Här är han även tripplan ja. Sitt tatt. Från under 3 så jag kommer inte skåra mycket mer så. Han för nu Peter skjuter att sätta det är bra. Ja, här lägger ut för sätt just det. Det hade Peter utlägg att sätta. Jo, han lägger ut under 3. Ja. Peter hänger in. Schalt här spelar väl med Peter hänger in. Så det är Peter. Peter släpper inte. Nej. Här är det aldrig tripplar. Han tripplar sitter Peter Atlasson. Här ska spela väl ska han ha. Här ska spela väl, vi ska få en period just nu. Ja, ja. Här spelar alltså han är färdig. Han röjnar, men det strävet har de alltid skaffa och tripplar för bara hänga ut. Skora trippel kvar för helt att spela helt okej, men så att det är. Ja, så att han vill ta blod och öliga tungt mentalt. Så då blir han så han lever. Ja, väl luggar vi. Här blir 104. Nej, han får ju slå det. Det får förstå på en trippel där ska nog hålla fjärd. Ska han. No. Peter du Blashan. Vad säger du där? Ja, det är ju inte blanche det är dock viktigt på han.
Nu räcker Peter innan för jag nu. Ja, nu så han är Nuccio. Ja, och de lutcher sig sista vi nämma stoppen av skivan. Han är där. Han är där. Ja, det sista vi nämma stoppen av skivan. De lutcher på fyra. Du tar lite chans. Ja, vi trippar 20. Du kastar mest efter. Jag hade av skivan. Jag hade skivan. Ja. Men så ganska så vi hade så ganska 20. Vi bäger fyra och lutcher. Ja, ska säkert passa, men inte kasta innanför då Nuccio. Det känns ju vi är en omma så du då på fyra får in det. Då vi har lyckat ända då blått. Nu kör det chele vid den. Du lägger den om så selter. Säljer sig nästa på. Ja. Ja, det är viktigt att vi går nu. Ja, vi kan nog få en första under försvar nu. Nej, det är inte. Askar hugger tror. Askar den tog sidan och Shetland under försvar bollen. Det är så bra det igen. Nej. Ja, rakt det han är skott nu. Ja. Det Peter ligger att den här skorar 125. Det är gott. Peter ligger att med 100. Gott att lösa det minne men det lukar väl Peter blir via skorar så 105 och 105 så det. Ja, vet du. Men nu skorar där bara. Ja, det är dåligt. Det är gott. Det är gott. Men det var tungt att komma för 3-0. Det är det säkert. Det är tungt. Det är trycker på. Det blir till. Vi ska ta det gånger halt svart så Peter. Det gör det. Han körde Jan Erik och tar varandra fram för utväg och vann förra tror jag så det blir till. Han vet det blir till. Ja, det gör det. Ja. Men shit det är 25 tror jag det skjuter sig först ner nu igen. Vi har faktiskt inte så först min må 5 så det är runt 40 efter ett mål. Det är vi är så vi vet ju var så vad satsar på läget triple 20 vi får det första bollen. Det är kört här men så selt. Det är ju Chadlers med i skott också det. Här blir det runt försvarande nu för målet blir nästan lite bättre. Nu har han tagit sig sett nu. Ja, vad skulle det här här med Harman? Han är utlägg och han förstörst så. Jag ska färra detta. Vad skulle det här här med Peter Rick, har chippan Rick. Jo, Peter Rick. Det är ju startväg 6 poäng. Men han har 6 poäng, ja. Han vet och det vet han. Ja. Han behöver inte göra några. Nu ska han bara komma ner toppen vid den stream. Ska lucka akkurat det för. Han är still roll. Färran så att lucka. Han färrar inte så triple 20 nu så ser det. Vad är det 6-4 sätter. Ja. Att förbannat akkurat det stund han vet han 6 poäng. Ska bara köra så kan du köra också. Nu Peter kommer om 100 nu är farlig bara nu. Så det pura jag 6-6 avs. Det är viktigt att visst på en här för 20. Ja. Det blir inte. Det är triple 13 GT. Det är med 8 tror jag. Så spaltar det fjärde så små skulder där på där. Ta för skjutet där bort och så 106 efter den fick 3. Peter för 2016 och dubbelt. Ja, det är David. Och färdres det mot att det är Jörgen. Jag missar upp. Det är färd på toppen. Nu för här tror jag att det dubbelt 20 till att komma in i distan. Ja. Vi får det så jag att det ser. Doppel 6 här nu. 14 meter. Det har man omgått nu vet. Ja, och stämmer rätt men det ligger på söder topp 16 lika väl. Och inte damer rätt man huxar räcker innan för det. Utan ger han så en tjej efter Norsta Tella vet. Han har satsat på den sista på den just. Norsta Tella. Han börjar satsa och för att inte lägga match till. Vi spelar för han nu så det kan han chatta. Det ger han inte. Jag första bollen. Ja, han lockar väl. Ja. Allt så ja. Nu ska den där vi en 5-0. Vi får chilla nästan vid 2 mål Lucio sätter. Ja, men det är average så är det till runt om igen. Ja. Det är ju så stor mål som det är. Kunde vi lösa hackre? Kunde vi lösa upp i average? Men jag tycker vi kör det på här som jag tror. Nej, det är inte. Här för att shit is this. Det blir 5-0. Nu kanske vi får ut det som vi snackar om. Nej, nu spärrar han så ser det färdig man konstaterar dubbelt final. Spärr till då till låta till dubbelt final. Ja, jag vet. Vi släpper det till mitten där. Här är att det är så en 7-3 så vinner finalen.
Ja. Så det är väl låt jag bo i ett uppnall. Så här är han gå att göra det så Jo, det det ska se. är du rätt. Det är kunna spärra sig alltså. Du kan du spärra det. Du har Nej, det kan du nog inte. Kanske det är bättre du spelar visst första spelet så kanske du räknar det du inte räknar. Du är så där är så glögspel eller så glögspel alltså. Och det är att då kasta så att då kasta kablar så men så då räcker kvar för. Ska då kasta du ska då huxa du ska då lucka Oscar Rope och Jail ute alltså. Det är Och så pressar stå det allra viktigaste att inte fokusera på motspelaren. Nettopp. Och så pressar stå att vi kan kasta efter. Ja, och rockna som du säger Arden. Ja, här är många, här är klassamånare. Det är Justice. Det är han prövar. Nu. Nej, jag måste väl visa det. Nej, han just inte. Det är också inte vi. Ja. Kunde vara han fan bara spela som men nej. Ja, det är det. Pedro triple nu så ut på fjärde. Tror okej, men så här sista poängen där. Men den försvarar här vi går då 2-1. Det är gott så. Det är ju så det går så ja. Att ju det här ordentligt. Det är läkt veck. Nej. Man kan gå för att Jag ser det faktiskt. Det är dåligt. Det är ju fucking stocken och sånt där. Det är faktiskt ordentligt nu. 6,5 ersätter. Det var 16 så för det. Här ska alla skora 140 nu ska han till den loser pressa. Ja. Det är mer 5 mål. Så jag ska mista lägga om ner i mont. Ja. 140 går för rätt så är Här kan två där. Ja, han är kvar igen. Så får du sätta en första så är den fjärde där. Han tar mot kalla gott ny spel. Han ska bara fjärde pressa Peter. Jag tror att är Peter 8-4-0 han är totalt kallt. Han ska nog glad. Jag vet. Peter var inte i det chansen att ta. Han skickar få chansen i sättet. Ja, det är inte Peter när han är pura kallt. Ja. Men att se så är det alltid ringa så luckat. Det sista sättet. Det är pura rätt. Det är pura rätt. Luckas sista sätt. Ja. Ja, det är så det första sättet och sista sättet man ska torra vinna distan. Ja, det sista sättet ringa det första sättet att ringa slå Babias. Jo, det är rätt. Det är viktigt att det ska ta igen. Han vill bara gå det gör det. Ja. Så där kommer vanta comeback. Nej, det är inte bara full comeback så det är han kan inte trycka på att få comeback där blir. Men att han var så första steg line ja, Jerry kommer. Ja, det är det. Det var det. För utlägg nu, det är Petra. Nej, här är utlägg nu. Här är utlägg, okej. Det är här då. Det kan betyda något. Det är viktigt, det känns som Jan Erik Tjördi, Legend True, men det känns inte. Jag vill säga, han ska bara ha ett break, ja, så är det. Ja, han lägger här studat då. Ja, Peter är det. Peter var ju med Petsy ett typiskt mål alltså. Jag vill ha det just det. Om vi ser skorar så ska han inte spela sig det då vi är. Nej. Kan nu. Vi börjar starta. Men hvis nu bara för att skora så får vi ganska rymma sätt på sjön ner. Det är stått ut. Det är väl gott. Så det har fått så det här är rymma sätt nu ganska och så 100 ändå på den vägen nu så det lockar kött alltså eller titta på hela så. Så ofta där jag pillat upp att det nästa sätt att. Det nämnde jag. Det är ofta svårast. Jag kör hin. Ja. Det låter ju själv också. Det är själv ja. Så jag likte att pillat upp att alltså. Ja, jag kan vara fick han 60. Det är chacha vallet 140 160. Det är halt vi har inte sett men något som är minne säger på där är det, va? Inte sett. Ja, det? Inte sett. Nej. Men jag var ju fyrstan och i backa spel. Man kan då se fyrstan backa spel alltså. Fyrstan är det gott det. Okej, vi kan ner för det och i backa spel. Ja. Nu är det. Då så vi snackar om så här spel väl. Peter på tatt. Jo. Vi får se att det är Peter spelar. Jo. Kanske fokusera på det han rättar för. Nej, ja, det och Peter var rätt.
Ja, Peter är favorit och ändå det är det. Men där nu är det så pura Janne att han tar på det. Är det weird? Ja, han tar bort till Luka. Nej, det är inte. Vi känner att det är så eller fantastiskt. Alltså, vi måste 5 set nu, ja. Ja, Peter trippel nu chans så 8-3 efter. Det är faktiskt det är så okej. Peter är synd det bättre till lätt än 108. Ja, och no. Alltså vi tar det första bollen var 108 meter nu så en 21. Ja, vi har inte tripplat. Nej, vi har trippel nu chans så en 21. 15, 22. Så är det nu är det. Ja, det var ju. Ser ska alla några bollar så nu. Och så skaft där 125. No. Vi får inte så vad det är. Peter spalsen i en doppel som man kan vinna Destiny. Ska vi räcka 20 minimum av på det genast. Så är det 16. Ja, och så toppen. Och så får jag det. Ja, det var det otroligt. Det kan nu. Det är spännande. Ser vi att han stjälat där eller för den då? Jag vet inte. Det är speciellt att alltså. Det var Janne hon ser alltså gott. Det är spännande väl alltså. Han får chansen. Ja, här är inte rekord. Nu fick vi att synda spänning ju här. Nu är det nu här ska breaka. Här breaka nu så Ja. Vi ska breaka nu så börjar han att. Ja. Så är på upp. Ja. Nej. Det vill säga alltid att nu. Det blir för långt. Det är otroligt alltså. Det var inte sker för. Först fick jag sagt sagt du spel. Nej, jag vet inte. Men hur det är skilt och stämningslinjen är fantastiskt alltså play fram där för 3. Peter lyckas till den där. Lång tjuvar, triple tjuv. Ja. Här är det kvar. Han är alltid en triple attre. Ja, det var triple attre. Ja. Så det var rätt där. Ja, det är skott. Det är samma vid. Det ska helst vara 20 år som man vid. Det är inte bara det jag tror på den point 20. Nej. Ja. Vad ska man nästa bollen kan det? Nu är triple. Ja, jag tripplar kvar med oss men det är nu är det att börja Janne. Nu spelar du börja Janne alltså. Tills sig uppåt. Så för Peter och skor nu som följas. Ja, här ska jag tänka vi att låta in vi kan få några bort. Ja. Louis Straw. Jag tror att här spelar fullt alltså det lag blir i ett land. Så det finns sätt att det var Peter Neckbets men ja, det är väl. Det är besättning som har vann med de klart bättre. Men det är riktigt kärra för tripplar vi nu. Ja, han må få ett dåligt kast nu. Han må ha minst en trippel vi. Ja, det var så det kommer att ni emot så kommer vi ganska vant och down näst. Vi får nog huxa nästan, det kan jag. Ja, jag vet inte. Huxa långt, det var det också väl alltså nu då. Nu är han framme för det. Ja, där är det Peter. Acha tripplar till han må för oss igen. Ja. Han tripplar där. Så det tripplar jag tror att så för ett. Acha ett lag som Real. För all trusch, all trusch, all trusch. Han tar inte lätt in att släppa. Han vet inte. Nej. Han rackar så trippel för det var inte kan det trusch och det där. Vad säger vi så? 6,5 trusch lägger. Han är 8 trusch här, det är så mycket 6,5 trusch. Gör det. Helt och kontroll, 100 det är svårt att kontrollera. Jag vet inte. Riktigt hela pressa. Han ska allt vara tripplar. Det lucka. Det fick han inte. I love Habs, det kan pressa. 1,5 så är det 4. Ja, som det var han helt. Ja, det var starka helt. Ja, nu fick Peter en gilta möjlighet att ta det och släppa sig i finalen. Och i topp någon där att nu är det ut. Ja, första boll. Leot. 5-2 Peter första finalisten i månaden Jamano. Ja. Det är ju raskt. Nej. Vi måste se på poäng och så var det Peter. Peter väntar ju överst att det kommer stitches. Samma med Jonna. Ja, det passar väl. Ja. Det är för att det går. Vi färra igång vid den nästa halvfinalen om 5 minuter och ta vara så Remi Gordlik och Jan McIntosh.